Hans. Intervjun. Hans, intervjun. Vi skulle inte göra det. Minns du? Hans? Sådär, vänta. Får jag stänga? Får jag... Snälla, får jag bara stänga? Hallå? Hallå, ja.
Tjena! Läget? Hej Hans! Tjena! Hej Hans! Hur mår du? Hans! Det är bra, tack! Vad har du gjort idag, Hans? Idag? Vet du vad jag har gjort? Har du talat om Bianca Ingrosso? Ja då. Ja då. Hemma hos henne idag. Klockan 4. Hade lite trevligt. Bjöd på lite glögg. Sen så bara av in till sängkammaren. Vet du vad som händer när i sängkammaren? Nej, berätta Hans. Det är du för ung för, tror jag. Men vi äldre män vet vad som händer i sängkammaren. Om man säger så här, hon kommer inte kunna vara med i talangjuryn imorgon. Vad frågade du henne? Jag sa som det var, att hon var ett fint exemplar. Åh! Frågade mycket. Han tog för det. Hallå, hallå. 18. Det står 2 kronor här. En maskin. Hur var det där? Vad du på med? Varför stör du mig? Ah! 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 Ah